Moms är en skatt på 25% som läggs på priset på varor. På prislapparna brukar priset med momsen inräknad. Det innebär att momsen utgör 20% av varans pris. Förklara varför det är olika procenttal. Okej. Vi ska titta på några, till exempel pris utan moms. Ser vi att det är 1 000 kronor. Pris med moms. Då är det 1 000 multiplicerat med en 0,25, därför är det 25%. Då är det 1 250 kronor. Så skillnaden är ju 250 kronor. Om vi tänker så här att det här är vårt då och det är vårt nu. Om vi tänker på det sättet. Och då är det enklare att ta ökningen. Jag tar bara E denna gången. I procent, då tar vi skillnaden 250 genom då, alltså 1000. Och då har vi 25 hundradelar, det är ju 25%. Det vet vi redan. Men om vi gör tvärtom, alltså pris med moms är 1 250 och sen pris utan moms är 1 000. Exakt samma där. Men vi har gjort tvärtom nu. Så skillnaden här nu. Har vi 250 kronor fortfarande. Vi pratar om kronor. Så sänkningen här nu. Sänkningen. I procent är, nu är det här är vårt då, det här är vårt nu. Så då är, eller skillnaden är ju 250, men denna gången är det då, 1 250. Och vi vet att det här är en femtedel. Alltså 25 dividerat med 125, det är ju en femtedel. Multiplicera med, då är det 20%. Jag ska förklara varför nu, varför det är två olika antal. Därför det beror på vad är utgångspunkten. Om utgångspunkten är utan moms, då lägger vi till momsen, då är det 25% som vi lägger till. Men om vi vet redan moms, priset med moms, och vi vill ta bort momsen som är 25% från början, då tar vi det med 20%. Okej, okay. Lite kanske svårt att veta det. Vi tar en generell lösning på den här då. Så jag skulle gå ner här nu. Och då lägger jag fortfarande där. Att ni får det. Så har vi då, ser jag nu, alltså med utan moms, utan moms, och det kostar X kronor nu med moms, inte moms, då har vi lägger till 25% där, då har vi
1,25 x kronor. Vi har lagt 25%. Så skillnaden, då har vi 0,25 x. Då, om vi tittar på räkningen nu, i procent, då har vi 0,25 x genom, därför en hel x här och 1,25 där, så har vi 0,25 genom x, ett x om man säger så, då har vi multiplicerat med 100%, då har vi 0,25 multiplicerat med 100%, de är lika, så det blir ett. Då har vi 25% momsen då. Då om vi gör tvärtom istället, då har vi då med moms. Då har vi 1,25x istället, 25x kronor. Nu utan moms. Är det 1x kronor och skillnaden är samma. Så om vi tar hur många procent ska vi sänka den? Vi måste sänka den. Då är det skillnaden 0,25x fortfarande dividerat med 1,25x. Då har vi multiplicerat med 100%. Då har vi om vi skulle visa här nu då, 0,25 dividerar med 1,25, då har vi 0,2 multiplicerar med 100, det är ju 20%. Om vi vill räkna med utan moms, då måste vi sänka den med 20%.